vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den blev kvar i en dröm på Montmartre hos en fattig Paris-student. Den skulle ha lyst över länderna och tvinga den vår på knä. Och en värld skulle tryckt till sitt hjärta ännu, ännu musik. Han skulle ha vandrat vid kajarna med en blek liten blå och diktar violer och tjusar nu en natt i april. Den vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den begrovs i en massgrav i Flandern med en fattig